Alltså, oftast var håret mycket plattare och så här. Men på tjejer tycker jag att det ska vara långt hår. Det kan vara fult med tjejer som har sån här Annie Lennox, vet hon, har kort hår, lite manligare. Gillar att jag har alls. Räker däremot, det är gött. Tyck till på dinel.se och hjälp oss att skapa ett nytt delhandelsföretag.